Ta-da! Det är här som vi ska vara hela terminen. Är det här allt? Lystring hit allihopa. Det börjar med det stora testet. Vad då för något test? I den här skolan ska allas enskilda behov tillgodoses. Alltså vi ska ta reda på vilken nivå ni ligger på. Alltså vilken level. Alltså level, så där som vi Mario Bros eller Tetris eller... Ja. Nu är det i alla fall så här att jag börjar med det stora kunskapstestet. Britta här, er gamla vaktmästare, kommer att hjälpa till. Eller va? Ja, ni har ett papper med frågor från ämnen som ni haft tidigare. Svara rätt på frågorna på 5 minuter. Och ni kan förtjäna en guldkärna. Nå, vad är det nu då? Att Dargo har läs- och skrivsvårigheter. Man brukar få mera tid på sig att skriva på prov. 5 minuter räcker inte. Tiden börjar nu! Samla in pappret. Grattis! Ni har gått vidare till nästa test. Och ni som inte klarar er, ni får stanna kvar och begrunda era synder. Vill du pussa mig nu? Över min döda kropp. Jag vet nu vem du skulle vilja pussa. Vad menar du? Love me, say that you love me. Är du lite svartsjuk på Sibel, eller? Jag? Svartsjuk? Aldrig. Om Ronaldo skulle få 1 miljon så skulle han ändå aldrig välja Sibel före mig. Si, här är jag och här är Sibel. Eller hur? Jag fattar inte vad du pratar om. Vi måste gå nu. Vad gör du? Inget. Du skickar något till Sibel på Snap. Vad har du skickat? Snubba! Svosätt dig. Då funderar jag. Vilka sociala medier använder du? Insta, Snap, WhatsApp, Facebook, Twitter och YouTube. Ser man på. 5 000 följare på Insta. Det är väl inte någon sån där köpta följare? Nej. Åh, några tusen vänner på Snappe. Det ser bra ut. Så. Och då är det en liten intervju. Hej. Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Vad tycker du om
nöjesfält. Det är jätteroligt. Och vad är din favoritmat? Makaroner och köttsås. Utmärkt, utmärkt, utmärkt. Det ser bra ut det här. Så ja. Tackar. Nästa. Men du har ju inga sociala medier. Nej, men jag har en kusin som ser ut som min tvilling. Ah, du är smart. Vad skickar du åt henne? Alltså, jag bara prankar lite. Jag skrev att du ville ha en nakenbild av henne för att hon är så snygg. Vad i... Du är ju sjuk i huvudet. Nej, men det är klart hon inte tror att... Alltså, jag måste ju gå och säga åt henne att det inte var jag. Låt det vara. Det här är hur kul som helst. Hey, vi måste vara till sportplan.